Weer een spannende strijd. Elke zaterdag om 8:45. Hier op Zeppelin. Sind meistens dünn, haben blonde Haare und meistens blaue Augen. Stimmt gar nicht. Aber meistens. Und da in Schweden gibt es auch noch eine Königin. Und da führt von Schweden nach Dänemark eine Brücke. Eine große. Quite a few pop groups have come out of Sweden. We zijn in Göteborg. In een studio repeteren 5 meisjes van tussen de 12 en 14 jaar. De popgroep Bubbles. Jag tycker det är lite mitt emellan Sverige på något sätt. Det är inte så där jättegammaldags, men inte heller jättemodernt och snabbmat och sånt hela tiden, utan det är väldigt mitt emellanland tror jag faktiskt. Mitt största intresse, det är ju det här med sång och dans. Det är det jag alltid har gjort sedan jag var liten. Jag hittar på mycket. Jag kan inte sitta still så ofta, utan jag hittar på väldigt mycket. Jag blir jättepigg på kvällen. Jag är nattmänniska. Jag på natten så eller på kvällarna liksom, då vill jag bara upp och göra massa saker. In Södertälje, een ander deel van Zweden, bereiden scouts zich voor op iets wat veel Zweedse kinderen doen. Kunstbloemen verkopen voor 1 mei. Een traditie die al bijna een eeuw oud is. Det är en liten blomma som symboliserar för att hjälpa barn. De opbrengst komt onder andere ten goede aan gehandicapte kinderen in Zweden. Först tänkte jag på att hjälpa barnen. Man bara säljer, man går på folk hela tiden. Elk jaar is er ook een wedstrijd wie de meeste bloemen verkoopt. Welke scoutinggroep of schoolklas, maar ook wie als individu de meeste verkoopt. Man måste tjata tills de säger okej, jag kan köpa en. Jag hoppas att vi vinner. Min skola, den ligger 2 minuter härifrån, så när det ringer nästan kan jag gå till skolan. Det är jätteskönt.
vi får ju planera då väldigt mycket själva och så ta eget ansvar. Det är väldigt bra. På måndag då när vi kom till skolan så berättar lärarna vad som ska vara klart den veckan. Vi planerar själva matteläxan på måndagen eller på fredagen eller när vi ska göra den och så. Allt ska ju hinnas med då. Det finns ju då en skolregel om man säger då som säger att det här ska ju barnen kunna i sexan och så. Och då är det kanske så att vi ska forska om Afrika. Och då är vi ofta med och bestämmer om hur vi ska göra det, om vi ska göra ett häfte eller en plansch. Ofta jobbar vi tillsammans och så. Det är bra att jobba med en kompis, tycker jag. Där, under där. Nej, under där. Vad? Under, där ja. Jaha, där. Okay. Och så ta lite längre ner kanske, ta en rad. Nu ska vi skriva... I mitt klassrum då så sitter ofta några och jobbar med tidningen som vi håller på med, vid datorerna. Och några jobbar med svenska i något hörn och några med matte. Och, ja, det är lite olika. Man kan tro att det är jättepratigt. Det är klart att det är lite pratigt, är det ju. Men ja, det jag tycker det är helt okej. Det går att arbeta i. Och, jag har ju många syskon så jag är van vid det. Jag blir inte alls störd av det. Fondväg, så kan du ha vitt där. Det gör du verkligen. Tycker du att du får vara med och bestämma? Ja, hemma får jag vara det. Ja, vi pratar väldigt mycket och så hemma. Försöker bestämma. Vad tänker du för färg då där va? Röd eller grå eller något. Okay. Så nu bygger vi om hemma så håller vi på att diskutera hela familjen. Hur alla vill ha det så att det inte är en som bara jobbar det så blir det så. Utan vi försöker diskutera. Så du får vara med och bestämma hur det ska se ut hemma? Ja, oftast. Det var någon under, va? Du kan hålla då. Så får du se vad du ser fram till. Du tittar på väggen. Ja, för att det är nästan, den blir för mörk. Ja, vilken tycker du mest då? Inte de som är för mörk. Nej, det är inte bara att min vilja går igenom, utan jag får ju släppa också ibland. Man ska behandla andra som man vill bli behandlad själv. Ja, det är lite stressigt. Har du någon pinne där? Ja, vill du titta? Look around. Ja, vi hade ju en. Ja, den ligger någonstans. Men lilla gumman, kan du bara liksom leta till den här pinnen? Det är... Ja, jag vet att du har nästan stöd på det. Jag tror inte man behöver. Men det är alltid så. Pappa ska leta efter allt, så är det ute. Det hör till. Hej, skulle ni vilja köpa en majblomma? Nej, tack. Du har redan köpt. Okej. Hej då. Jag tänkte bara, okej, då får jag gå till nästa. Hej, skulle ni vilja köpa en majblomma? Nej, tack. Jag har redan köpt. Okej. En del orkar inte och en del orkar. Jag hoppas att vi vinner. Vi har gjort en skiva då, men så har vi gjort flera singlar. Det är många som gör så här att de, det är de som syns i tv och så, men det är någon helt annan som sjunger. Men så är det inte här, utan det är vi som sjunger. Every boy and girl, just nu så är det barn som tävlar i hela Sverige om vem som säljer flest majblommor i skolorna och så. Så de som vinner kommer vi och sjunger för. Hej, vill ni köpa en majblomma? Ja, vad kostar de i år då? En sån här nu kostar 15, en krans kostar 30 och en vanlig majblomma kostar. Jag köper en sån här stor, man kan ha till bilen va? Du får ta hela den där då, för du kan väl inte växla sådana där? Nej, det kan jag inte. Nej,
Ta den då, så tar vi det till scouten med andra. Okej. Okay. Tack så då. Hej då. Hej, hej. De bloemenverkoop is voorbij. De scoutinggroep heeft zijn kamp opgeslagen in het bos. Dit is de laatste trektocht voor de zomer. Alle kinderen mogen buiten slapen, in de vrije natuur. Vi har ingen el här. Det är liksom eld man får leva på. Och toaletterna är äckliga. Tijdens zo'n tocht zijn de omstandigheden primitief. Det är primitivt att leva här. Man lär sig verkligen någonting. Även om jag skulle kunna allt. Man lär sig alltid något nytt för varje gång man kommer hit. Man brukar ha lägerbål. Man tänder en eld och så sitter man och sjunger allihopa. Och vi skrattar och det är jättekul. Als iedereen rond het kampvuur zit, komt een van de leidsters met bijzonder nieuws. Kristna barn, Kristna! Nu är Carolina skörkorn, nu är det klart, nu har vi vunnit majblommeförsäljningen i hela Sverige! Ja! Jag har sålt majblommor för 30 000 ungefär. Jag har sålt majblommor för över 20 000 kronor. Och kom sjua i hela Sverige. Jag blev jäkligt glad. In Göteborg is het tijd voor de meisjes van Bubbles om hun koffer te pakken. Ze gaan naar Södertalje. Hier wordt midden op het plein een groot podium gebouwd. Bubbles kommer snart komma. Hur känns det då? Ganska bra. Fast jag tror att jag tycker i alla fall att det är mycket mer roligt att samla på frimärken. Det är klart att det är vissa som tycker att det är ett hemskt skivbolag som tvingar oss att sjunga och sånt där. Och det kan man ju tro, fast det är absolut helt tvärtom. Det är inga som tvingar oss. Jag får sluta idag om jag vill. Men det vill absolut inte. Det är väldigt viktigt så här, att inte för mycket smink. Och kanske inte för små tröjor, små korta linnen. Och visa magen jättemycket och urringning och sånt där. Eftersom det är yngre barn som gillar oss också. Och eftersom vi inte är så gamla så är det väldigt viktigt. Innan vi går upp på scen så brukar vi sjunga en speciell sång då, som vi har kommit på. Så brukar vi göra så här zapp på varandras tummar som ger lite ström, säger vi till varandra. Det var Södertälje som vann majblommetävlingen i hela Sverige, stämmer det? Vi har fem tjejer från Göteborg här idag som är första priset i majblommetävlingen. På scenen, Bubbles! Dansade snyggt och sånt där. Nej, jag skulle nog inte vilja vara en sån där stjärna. Jag är inte på det. Jag är inte på den saken att vara popstjärna eller sånt där. Det var många som ville ha deras autografer. Jag vet faktiskt inte hur det känns. Kul kanske det skulle vara.
det är ju min dröm att stå på scen och uppträda, dansa och sjunga och så. Men sen tror jag väl att bada med delfiner, det skulle vara jätteroligt.